Hej på er och välkomna till en ny vlogg! God morgon! Idag är det fredag 2 oktober. Du får nog vänta på far. Oj då, vad händer? Det är fredag 2 oktober. Klockan är 09.30. Jag har samma hoodie på mig. I alla videos. Jag har gamla kläder på mig. Med mig. Och vi är nu på väg. Eller vi har precis börjat åka, men vi ska åka till nya lägenheten. För att vi sov ju nu här hos Karls föräldrar i natt igen. För att vi hade ändå behövt åka hit idag på morgonen för att hämta grejer som vi har ställt här. Bland annat mitt skrivbord. Så då tänkte vi, då sover vi här. Det är väl lika bra, annars måste vi åka så himla tidigt. Och nu är vi på väg. Datummysteriet fortsätter från förra flygvloggen. Men nu verkar det som att den ska levereras idag. Jag fick ett sms, så vi håller tummarna på det. Det ska levereras möbler idag. Så vi har soffan som ska komma. Och vi har köksbord och stolar och matta till det. Som kommer. Så det vi ska göra nu är att vi behöver liksom bära in massa grejer som vi har nu i bilarna. Och sen så måste vi röja lite och omplacera lådorna. För att mycket står ju där soffan ska stå. Så där måste vi röja. Helt enkelt. Men fett kul. Fett taggad. Nu har vi kommit till lägenheten igen. Och nu är det ljust. Så nu syns det lite bättre över hur långt vi har kommit. Här var det verkligen fullt med lådor. Så vi benade av lite igår. Här har vi detta. Vi ska se om det går att lösa att få upp den 50 cm där. För att den fick inte helt plats. Men vi har en idé. Men vi ska fixa handtag idag. Jag tänker att jag ska sätta dem här tror jag. Så det är bara att sätta igång helt enkelt. Det var så himla tråkigt för att mycket av våra glas har gått sönder. För vi har en hel påse där. Det var inte så roligt. Mamma. Jag står och knaprar chips klockan 11. Vi har inget annat. Och vi har inte hunnit äta någonting än. Men nu har vi burit upp allting som har varit i våra bilar och släp. Och nu håller de på att flytta våra bilar. Jag ska nu börja packa upp lite så här. Vad heter det? Matvaror och sånt. Och sen nu, alltså nästan när som så kommer vi i soffan. Så det är lite spännande. Så det är lite det vi väntar in just nu. Så det är bara för mig att dra igång här. Jag får ramla klockan 14.12. Det har hänt så mycket. Som ni såg förut så kom ju mattbordet, även stolar och mattan. Och det är ihop satt nu. Alltså så snyggt verkligen. Och här kommer det bli en lampa över. Så fint. Här är min dator.
Och sen så väntar vi på soffan. De hade visst glömt bort oss lite grann, vilket jag gissade lite, för att de kom ju aldrig. Men de kommer nu i eftermiddag, så det är inga problem. Vi har varit iväg på Willys, för vi har inte ätit något idag än. Jag har även köpt min första bukett. Alltså jag är så taggad, för jag vill ju liksom ha så här. Ibland att man köper en färsk bukett, ställer på matbordet. Och jag köpte den här med blått och gult. Så fin, så nu ska jag leta upp en vas och ställa den. Men visst blev det bra med matbordet, Carl? Ja. Det var jättebra verkligen. Så nu håller vi på att liksom få plats alla så här basgrejer. Och sen är jag så fruktansvärt taggad på att börja inreda och sånt. Eller liksom så här dekorera snarare, menar jag. Med så här färgklickar överallt. Alltså det ska bli så kul. Och här har vi ju en rejäl vägg. Så jag får se lite vad jag ska göra med tavlor. Lika så. Oj, alltså vi har sånt nice ljusinsläpp. Samt här. Så vi får se lite. Men so far so good. Här har vi ju min vas som jag har köpt. Den har ju ni sett i en video. But now it's time for her to take her place in our new home, you know. Den här då, finns på Servera, till er som undrar om det. Jag är så hungrig. Jag kan tänka. Kan även säga att mattan, den är från ett märke som heter Benuta. Finns en hemsida. Och sen så vår bordsgrupp och matta är från Mio. Så är det. Jag tänker att folk kommer ju fråga, så jag ska försöka verkligen säga när det poppar upp något nytt i videon vart det är ifrån. För det vet jag att jag själv hade uppskattat väldigt mycket. Men här har vi den. Jag vet inte hur bra färgen syns, men det är en jättefin så här ljus lila färg. Jättetjusig. Så den ska vi ställa. Nu ska vi se. Jag vet inte om man måste kapa blommorna lite kanske. Jag tror det. Jag löser. En sekund. Alltså den blir så himla bra. Nej, där! Oh, bara bam, bam, bam! Bam! Tufft! Ja, jag får bära i brista. But I'm excited though! Här är mitt tangento. Jag tänkte att man ska ha så. Här har vi tangentbordet. So fancy. Den här var jag kanske inte har. Wow. Wow, Carlis. Hjälp, jag har aldrig haft en. Vad gör man nu? Vart är mitt redigeringsprogram? Hur hittar den? Alltså. Kolla, om vi tittar på den. Så kommer en launchpad, kommer upp med alla dina program. Så här har du förmodligen ditt redigeringsprogram. Sånt som du slider. Där, fine. Gör du. Du är så smart, Carl. Jag kan det här. Kan man ta bort vissa saker som jag inte vill ha? Åh, podcast! Det är inte min app som jag har ju. Jag låter som en himla treåring. Jag har fixat lite saker på datorn. Bland annat Spotify och mitt bildredigeringsprogram och sådär. Och under tiden jag har gjort det så har soffan anlänt. Och med nöd och näppe. Det ser ut så här. De behövde skruva av ett stöd här för att den gick inte in i hissen. Men nu är den uppe. Nu är den uppe. Och nu ska vi montera upp den då. Ja, vi behöver en. Vilken är divanen? Divanen är där, så den ska dit och den ska dit. Okay. Men vi börjar med att sätta upp ben. Färgen är jättebra. Nu är det dock lite mörkt så man ser ju inte 100% ut, men. Down.
Klockan är 17:57. Vi har precis varit och slängt massa kartonger och så från soffan och bordet och så. Alltså, så fint. Och jag har också suttit ett tag med datorn och kopplat in min NAS och hårddiskar-ish. Och till slut så lyckas jag få till det. Så att nu håller jag på att lägga över klipp från förra videon då, helt enkelt. Som jag kanske kan börja redigera lite på. Testa lite med Final Cut Pro som jag nu ska redigera i. Men det är nog inga problem. Jag har ju redigerat tidigare så det är väl typ samma, antar jag. Men innan det ska jag faktiskt gå och ta en dusch. Alltså, man är äcklig nu. Riktigt äcklig. Så det ska bli fett nice. Verkligen. Och sen så taggar vi Idol ikväll. Vi får hitta någon lösning med att ställa upp tvn, Carl. Ja. På typ två stolar eller något. Ja. Det kan man ju faktiskt göra. Jag har tyvärr inte hunnit med min dusch än. För att Carl var och hämtade mat. Här. Och han bad mig fixa till, putsa vårt vitrinskåp. Och då fastnade jag med det. Och började stapla in, eller vad säger man, lägga in glas och så. Så att det blev faktiskt jättebra. Da-da-da-da. Pretty. Nu ska vi äta då. Att kunna släppa kroppen och bara låta den jobba med sången och det man vill säga. Jag tycker det är fint att bara förtala sig själv och försöka göra sitt bästa hela tiden. Sen om det flyger ibland, ja, det flyger inte. Idol var bra, som vanligt. Och klockan är 00:39. Honey, I need to sleep. Men jag har suttit nu under kvällen och hållit på massa med det nya redigeringsprogrammet. Och jag har nu redigerat hela förra videon. Så den kan jag publicera imorgon, så det är skitkul. Men alltså, ja, det här är ju liksom ett helt nytt redigeringsprogram för mig. Så att, alltså jag kände mig verkligen som en 5-åring som försökte lära sig cykla. Alltså jag bara, alltså vad 17 är allt här? Jag blev så frustrerad. Men sen efter typ en och en halv timme så satt jag där och klickade väldigt fort. Så att, eftersom att jag är van med redigeringsprogram sedan tidigare så fick jag ändå in det väldigt fort. Så att i slutet här satt jag verkligen bara på tangentbordet. Men ja, nu så ska vi helt enkelt gå och lägga oss helt enkelt. Men jag längtar så mycket till imorgon för imorgon ska ju Alfons få komma hit. Han har inte varit här så det ska bli så kul och jag kommer starta upp en vlogg imorgon också. Still lots of things to do around here and you guys are gonna follow on this journey. Jag tappar det där. Men tusen tack för att ni tittade. Glöm inte att prenumerera om ni inte har gjort det. Jag vet att det är många som inte har gjort det. Och glöm inte att gilla och kommentera och allt sånt där. För det hjälper min kanal att synas på rekommenderat på andra videos och sånt där. Men tusen tack för att ni kollar på den här videon. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!